Never Sex Mornings. Good fucking morning. Det är en stor bil. Alltså jävlar flott. Vad roligt vi har det. Jävlar, du sitter i en jävla atmosfärstol där. Sitter i mitt knä. Nej då. Hello, hello there. Hej, nu är vi i Stockholm. Vi vet inte vad vi ska göra. Vi ska shoppa, vi ska hitta coola skor, vi ska hitta coola kläder. Vi ska gå runt och filma Stockholm och vara i Stockholm och känna på stadslivet idag. Hur känner vi? Jag är trött. Ja, du filmar oss nu. Ja, det är bra. Vi är, som ni ser, vi är pigga och belåtna. Du är baklänges. Så nu är vi på väg, jag vet inte riktigt, vi ska försöka hitta skor, typ Merch Sweden och sånt där. Jag vet inte ens om de har en butik, om jag ska vara helt ärlig. Det borde de ha. Ja, någonting borde de ha i alla fall. De har på Gotland liksom. Ska vi få dit? Nej, men vi ska gå och kolla om vi hittar någon lite drippily. Och sen så ska vi kolla om vi hittar lite Italy. Men nu så tar vi in stadsenergin. Yeah. Sådana där. Sådana vill jag zooma in på. Nej, men alltså ärligt, man får någon slags energi när man kommer till storstan. Men alltså det är typ så här. Man känner sig lite coolare. Jaha, liksom. Ja, jag är cool. De är cool. Det känns bra det här. Ja. Jag var här för typ 2 dagar. Ja, det är klart att vi solade så mycket. Vi blir brunare och coolare. Vi hoppade. Swish! Fuck. Ja, det är bra. Det var bra, tack. Du filmar ju Okej, så nu sitter vi här på Drottningsgatan. Drottninggatan. Vi har just beställt lite espresso, macaroni. Vad har du för något, Viggo? Berätta. Kyckling Caesar baguette. Mm. Den är jättegod för den har bacon i sig och kyckling. Mm. Och det är baguette. Och sen isvatten på det. Ja, det har vi alla. Vi har alla samma sak. Alltså det här är fan. Helvete vad varmt det är. Jag måste ju lyxa till det lite med karamell. Ja. Jens fick inga det så han gick in och klagade. Det är roligt. Det var jag som tog ut den till honom. Smakar mozzarella och kyckling. Surprise, my brother. Hello? Hur går det med biffas ut? Hej, Arsson. Vad står de på ringen? Slå på brösten. Okej, nu är det Excel time. Ja, hejdå. Okej, så nu står vi här utanför kingen himself. Han bor ju här då, vi är och hälsar på. För han var ju och hälsar på oss i juni liksom. Vi har just... vi var just till... vad heter? Plug Me Please? Nej, Extras. Vi var... detta Plug Me Please. Ja, för detta Plug Me Please. Vi var och kollade på lite fräscha skor och sånt. Jag hade tänkt att köpa Yeezy Slides, men... Ja, jag vet. De hade en storlek för lite och när de är så pass dyra så tänkte jag att då måste man ju vara på säkra sidan, så jag köpte ingenting. Så nu ska vi få till Foot Locker, va? Ja. Och kolla efter några coola grejer där. Men jag har redan ganska fräscha skor på mig, men de här... Mina är dog. Nej, men alltså kolla på mina skor, de är helt åt helvete. Det är Kino då, Jonas. Kino Kicks. Mina är också lite smutsiga då. Ja, det är dags. Det är de där är ganska fräscha. Nu ska vi flyga iväg på våra flygande mattor. Eller 22 000 hästkrafter. Min fysik. Och den. Det är Jens, helvete. Det är bra. Jens, är det gott? Så
som tusan man är. Berätta, vad har du för gott där då? Jo, jordbubbe. Jordbubbe. Och sen hade jag vindruvor också såhär. Men de får ner. De, nej men jag tog bara två stycken, jag var inte dum i huvudet. Hur har vi gått, vad gör du? Knyter om mina skor. Eller snarare om dem. Visa dina nya drip. Oj jävlar, ja men bra med baklänges, vad sexiga. Rosa, men jag ska inte ha dem, de passar inte så bra med de här byxorna men då blir jag köpa nya byxor då. Ja men det är bra, jag gillar det. Tack. Hejdå. Okej. Have a Nike day. Have a Nike day. Gå iväg med dina mjukisdress och nya Nikes. Yeah. Okej, nu lämnar jag av lite grejer. Sen ska vi fara till en och kolla på skor. Det är det enda vi gör, alltså vi hörs. Okej, nu har vi gått och letat på alla butiker som har såna här coola sneakers. Så vet ni vad? Inga Yeezy Slides idag. Jag ville ha vita Yeezy Slides. Ingen hade det. Det fanns bara svart och jag ville inte ha det. Så att... Man köper ju någonting man ändå vet att man kommer använda. Exakt, och jag tänker inte... Nej. Vita passar till allt, det är fräscht. Ja. Ja, ja. Sen blir det smutsigt jävligt så. Ja, där kommer du. Jo. Så att vi har nu hållit på och åkt runt med de här. Det är svårt att filma de här samtidigt man kör. Så jag filmar Viggo nu när han kör iväg. Nej men nu är i alla fall planen att vi ska ta dem där och så får vi tillbaks till nära T-centralen och så gå och käka. Lite burigare typ. Vad i helvete hittar du? Vad fan? By the way, köpte den här tröjan. Arsenal tröjan. Alltså den är ju snygg alltså. Bara för att han där köpte Milan tröjan. Ja. Viggo. Han köpte Ajax. Viggo köpte Ajax tröjan. Och Chelsea är slutsåld. Och Chelsea är slutsåld. Så var det med det. Tjena, tjena. Nu får vi. Vi ser på södern. Södermalm. Södermalm. Nej, nu får vi. Får vi till mot T-centralen eller? Ja, vi hörs nog. Hej med. Ja, den ska gå där. Visst. Bassett Burgers, review. New York Burger. Alltid alltså New York. Jag älskar New York. Det är det då. Gamla Liverpool-tröjor, men jag kände att det var en ny säsong.